Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian igen. Den här gången så går jag igenom begränsningsarea av rätt block, cylinder och klot. Det står klot, kanske inte klot, klot. I er bok då. Begränsningsarea handlar om ytan av tredimensionellt eller rymdfigur heter det. Så rätt block till exempel. Behöver vi arean på den här? Fram en penna. Arean på den här. Och på andra sidan också. Det är därför att vi har två. Om man räknar b gånger h, det är den här då. Så det är därför vi har två stycken. Två multiplicerar med b multiplicerar med h. Om vi räknar den här delen. Så räknar vi a multiplicerar med h då. Basen gånger höjden egentligen där. A multiplicerar med h. Därför, och bakom också. Det är därför vi har två stycken sådana. Och den tredje här uppe. Och där nere. Då är det a multiplicerar med b. Det är därför vi har två av det där. Har man en kub som har samma till exempel. Så har ni a där hela tiden. Så begränsningsareat på den här, eller total area, area, är lika med 6, 6 stycken sidor är det ju, och det består med a upphöjt till 2, alltså a gånger a. Cylinder däremot, då har vi, kanske ni har rullat papper någon gång, det ser ut som cylinder, eller ni har gjort att ni tog bort lappen från en burk till exempel. Så det är den som jag ska göra den nu. Så om jag ska ta bort, vi låtsas att vi har lappen här. Vi ska ta bort den så blir det en rektangel. Så. Okej. Så det betyder att jag har höjden här. Men den här basen, det är den som är lite knepigt för många elever. Den här basen. Vad är det? Vad är den? Den där är omkretsen till en cirkel. Så om ni har en cirkel med radien AR, omkretsen på den är diameter multiplicerad med pi eller 2 radien multiplicerad med pi. Så. Den här, jag skulle kunna bara göra den här. Den här är gråa. Som är blå här. Den här heter mantelyta eller mantelarea. Vill man veta total area så man ska räkna 2 radien. Gånger pi multiplicerar med höjden. Så ser vi här. Men vi har två cirklar också. Vi räknar det också. Så cirklar, orient till cirkel är radien upphöjt till 2 multiplicerad med pi. Och det är två stycken sådana, det är därför vi har fått två där. Klot, ja, när ni skalar apelsin så ser ni att om ni sätter in den i platt om man säger så. Så ser ni att det finns egentligen ungefär 4 cirklar då. Den här är en cirkel. Och 4 sådana. Det är klotens total area. Begränsningsarea. Så det är den som vi ska gå igenom i den här avsnitt, det här avsnittet. Men kom ihåg, mantelarea pratar man bara om den här. Skylten, om det är burk pratar vi om. Men om vi pratar om total area, det är inklusive även cirklarna eller botten eller, och toppen. Ska vi titta på några exempel här. I er bok så är bestämd begränsningsarea av rätt block. Vad sa vi nu då? Det skulle vara total area. Total area, så min engelska kommer ibland. Så har vi här nere först och uppe så har vi 2 multiplicerat med 5 multiplicerat med 4.
Aderme, två stycken, ja. Och den här nu då. Så har vi två stycken sådana också. Multiplicerar med 4, multiplicerar med 3. Och framme, eller bak, där, bak. Så har vi addera med, vad blir det? 5 multiplicerar med 4. Nej. Bak, ja. 5 multiplicerar med 3. Alltså 2 gånger 5 multiplicerar med 3. Så har vi 20, 40, därmed 12, 24, därmed 30, 70, 94. Om det är centimeter, det är en area, så är det en kvadratcentimeter. Ska vi titta, bestäm begränsningsarean av totalcylindern. När vi pratar om begränsningsarea så pratar vi om totalarea. Okej, inte bara manteluta. Okej. Manteluta är om vi drar bort den här från den här. Så drar vi bort den så får vi en rektangel. Och den här rektangel har basen. Hela tiden basen som cirkelns omkrets. Så det är 2 pr istället. Eller vi kan också skriva decimeter, diameter multiplicerat med pi. Det är också okej. Så om vi räknar den här rektangelns area så har vi diameter gånger pi gånger höjden. Därför vi har fortfarande höjden där. Så har vi diameter är 2,6. 2 radien är en diameter. Så det är okej att skriva så. Gånger pi multiplicerar med 4. Så har vi 4 multiplicerar med 2,6. Så har vi 10,4. Pi kvadrat decimeter. Okej? Okay? Och total area är. Area. Så får vi. De här två cirklarna. Först. Så har vi två stycken. Såna. Multiplicerar med. Radien. 1,3 upphöjt till 2. Adderar med. Jag multiplicerar med pi. Adderar med. Mantelarean då 10,4 pi. Och den här, allting den här är kvadratdecimeter. Så har vi 2 multiplicerar 1,3 upphöjt till 2. Plus 10,4. Så har vi 13,78. Så har vi total här nu, den plus den. Vi har ju pi på delbegär 2 så vi kan addera den. 13,78 pi kvadrat decimeter. Det där som är exakt. Och ungefär, om vi tittar på den, 13,78 pi. Och det är ungefär 43. 43,3 egentligen, men 43 kvadratdecimeter. Så jag hoppas att ni har lärt lite i alla fall. Och som vanligt så löser jag alla uppgifter i boken. Från enklaste till det svårare varianten då. Ha det bra!